Hejsan, hejsan flickor och gossar. Här kommer en liten lektion i tretakt. Vi ska öva på ett D-ackord. Så har du stämt gitarren ska ett D-ackord låta så här. Oj, vad tjusigt. D. Tretakt är till exempel vals. Väldigt många Tobi tretakt. Cornelis finns många tretakt. Och jag tänkte att den här lilla övningen skulle sluta i turistens klagan till slut. Men först ska vi spela oss och spela i tretakt. Du tar ett D-ackord. Jättefint. Tummen ska sedan ta första bastonen i ackordet. Det är alltså D-strängen, sträng 4. De tre diskantsträngarna knäpps sedan ring. Ring tar tunna E-sträng. Lång tar sträng 2, B-sträng. Och pek tar sträng 3, G-sträng. Och man knäpper de tre alltså samtidigt. Det ska låta bas 2, 3. Bas 2. Går det bra? Fantastiskt. Så om du bestämmer dig för att i 99,9% av fallen alltid följa den här regeln att pek tar sträng 3, lång tar sträng 2 och ring tar sträng 1, så ska du som nybörjare se att det går mycket, mycket lättare och enklare att lära sig snabbare. Och vill man vara extra cool så kör man växelbas. Växelbas betyder att man använder sig av två basar som man alternerar emellan. Ett D-ackord blir första basen som vi har lärt oss. D-sträng. Diskanterna knäpps. Sedan kommer A-strängen, alltså sträng 5. Den som ligger ovanför D-strängen. Och diskanterna. Sätter jag ihop det. Det sjunger några ungar på Karl Johan. Ackordet jag kom till nu var ett A7. Du kan ju titta i någon bok eller papper hur ett A-sked ser ut. Annars kan jag lägga ett här bredvid. På A7-ackordet tas första basen, tummen som vanligt, A-sträng. Växelbasen kan jag välja mellan att ta antingen den jag trycker ner på sträng 4, D-strängen, eller en lös sträng 6, E-strängen. Då låter det A7 med växelbas. Eller om jag tar sträng 1. Tillbaks. Och byt sträng igen. Tillbaks till David. Köra växelbas eller inte, det spelar ingen större roll. Det är vad du själv tycker låter är bra och vad du känner för. Jag tror inte att det är så mycket svårare om man lär sig från början att spela med växelbas. Det låter i vilket fall betydligt roligare och svängigare. Lycka till!